hummer til kona. 35 gram salt per liter vann. Kok 12 minutter på halvkilo, 20 minutter på en kilo. Bare å veie. Att få tillgång till information beror främst av två saker. Om du kan göra den som ger dig den rik, eller om du vet någonting om personen i fråga som gör att han berättar någonting som han inte borde. Du skal ikke fortrue meg noe mer. Jeg er ferdig med å være redd for deg. Kommer jag göra livet till ett rent helvete för det, förstår du? Familj också. Men du och mig. Jeg har bestilt en flyttebil som kommer i morgen tidlig.